Ska prata om lungcancer. Därför att antalet icke-rökande kvinnor som drabbas av lungcancer ökar och ingen vet riktigt varför. Dessutom kan man säga att lungcancer är en av de absolut farligaste cancerformerna som finns och det är den som flest dör av i cancerrelaterade sjukdomar i världen. En av dem som har drabbats av lungcancer som hade rena turen att den upptäcktes i tid är en vän till mig faktiskt som jag har bjudit in. Välkommen hit, Susanne Hobo. Tack så mycket. Och din historia är ju kanske den speglar ju så bra hur viktigt det är att lungcancer upptäcktes i tid. För du kände dig inte sjuk, kan vi börja med att säga. Jag hade inga som helst tecken. Nej. Alltså inga tecken alls. Jag kanske harklade mig lite var fjärde dag, men alltså, nej, inga tecken alls. Jag hostade inte. Och så bestämde du för att gå och undersöka dig om du var en lämplig donator till din nära släkting av din njure. Ja, men en nära släkting behövde en njure och då anmälde jag mig som kandidat till att testas. Och då är det så att en av tre som anmäler sig blir i själva verket donator för att det kan uppstå hinder under resans gång. Och någon sa till mig att ja, du vet hur det än går med det här så kommer du få en väldigt bra hälsoundersökning. Mm. Och så genomgick jag då väldigt många undersökningar, kanske 10-12. Jag hade stora A på blod och njurar och allt gick jättebra. Mm. Vilket var otroligt tur för mig för att det är också så att om det går dåligt under de här stationerna någonstans, till exempel att man har högt blodtryck, då säger man du kan inte bli donator, du har högt blodtryck, och då kommer jag ut. Och det sista som skulle undersökas var lungorna? Det var precis sista så sa min läkare, som, då var jag på Karolinska sjukhuset, så sa hon att ja, nu har vi en undersökning kvar och sen när den är klar så kan du ju bestämma dig om du ska genomgå den här stora operationen eller inte. Och det är rent rutinmässigt, man tittar alltid på hjärta och lungor innan man gör en stor operation och tar en njure. Så att jag sprang iväg där på ytterligare en av de här massa, jag gjorde hur många röntgen som helst och sen var det inget mer med det och sen så ringde hon tillbaka och så sa hon att de har ringt från röntgen. Jaha, du måste röntga om dig. Jaha, och så gjorde jag det och sen så plötsligt fick jag då en kallelse till thorax, alltså till lungkliniken och det var intressant för mig för att jag hade ju kommit in som en gäst i den här Karolinska sjukhuset. Jag tyckte att jag var så frisk och jag tyckte att hela systemet var så spännande hur det fungerar. Och jag gick från den här njuravdelningen och där drack man kaffe och lite veckotidningar och så kom jag ner till Karls korridor där på thorax. Och då känner man, okej, här är det något helt annat som gäller. Det var väldigt, det är liksom, ja. Så vad hände? De tittade på dina röntgenplåtar? Då tittade de, någon människa i den här stora fabriken gjorde sitt jobb nere på röntgen. Någon var koncentrerad och bara sa att det här är någonting. Och då, sen fick jag ju då gå igenom en sån där biopsi. Att man stoppar ner ett instrument i lungan för att försöka nypa av en bit av den här tumören och se om det, det kan ju vara något som inte är farligt. Mm. Och jag fick genomgå ytterligare en undersökning, PET-kablarna, och då blinkar det om man har en tumör. Då hittar de bara den då. Hur reagerar du då? Det här kommer du in helt frisk och ska donera en njure och så får du lungcancerbesked. Ja, då träffade jag en läkare och så sa han, lutade han sig fram och så sa han, ja, till 90-95% så tror vi att, så tänkte jag, då säger han att det inte är något. Mm. Så sen att du har en tumör. Och då tänkte jag, en lungtumör. Och först hade han börjat prata om cancer. Jag tänkte, varför pratar han om cancer med mig? Liksom. Mm. Så, det var så... Och du, då ska man ju säga det att du var ingen rökare. Nej, jag var ingen rökare. Jag har liksom skött mig. Ja, jag har inte varit sjuk. Men jag minns nämligen naturligtvis... Vi alla som var runt dig minns ju det här, att du hade haft en... Du gick och drog på en hosta långt tidigare. Och gick ja, jag hade, alltså, ja, precis. Jag hade varit i Sydafrika. Jag hade, fick plötsligt väldigt mycket hosta och var sjuk. Alltså, jag hade feber. Mm. Och jag hade träffat mycket sjuka barn på barnhem och sådär. Så att när jag kom tillbaka tänkte jag att... Nej, men också med tanke för att på, jag hade haft lunginflammation. Ja, precis. Mm. Så tänkte jag att nej, men nu ska jag be att få en lung... röntgen bara för att kolla. Mm. Och då fick jag det och då säger den läkaren att vi ser ett stråk här. Mm.
Och ingen reagerade mer på det där stråket då? Då, nej. Sen måste den här personen ha sagt till mig att du måste följa upp det här. Men alltså, jag kan inte svara på vad som hände. Och sen gick jag ju rakt in i en räcka av undersökningar för den här nyheten. Så att det tappades alltså bort. Så att jag gjorde all den här uppföljande röntgen. Som vi har pratat om är så viktig. Nej. Så att, men jag hade ju den så när jag... De kunde då jämföra, då kunde man säga att den här tumören hade vuxit 2 millimeter från januari till oktober. För det syntes på plåtarna det egentligen. De kunde lägga precis. Och då undrar man ju naturligtvis, Carl-Gustaf Kjellbäck som jobbar med det här hela dagarna. Är det så att man, när man ser ett stråk som allmänläkare på en vårdcentral och en röntgenläkare tittar på det här, ser man inte då att det är en lungcancer? Det kan man göra, men inte alltid. Nej. Det är ju inte alla liksom som är så här jättetypiska för tumörer. Va? Utan det kan ju också vara en indirekta tecken, en lunginflammation, att det sitter något i bronken och täpper till. Så att säga. Och då ser man det andra, men man ser men inte det här tumören, stråket, att... är inte det ett varningstecken ändå? Det bör man absolut ta på allvar. Precis. Och då tänker jag så här, om Susanne hade gått tillbaka och gjort det här som är så viktigt som du säger efter när man har en lunginflammation. Jag har ju lärt mig att man 6 veckor efter ska man gå och kolla att det är läkt. Hade man sett något annat då eller samma stråk och kunnat bara... Alltså en lunginflammation läker ju ut så att säga. Ja. Den försvinner, va? Den ska inte vara kvar utan den ska bort, va? Gör inte det, då måste man ta reda på varför. Och finns det en fläck eller någonting på lungröntgen eller datortomografi, var det väl i ditt fall, va? Som inte ska vara där, så måste man självklart utreda det. För det är många saker i den här berättelsen som man blir rätt orolig av, tycker jag. Dels hade det kunnat gå att upptäcka den tidigare om man hade förstått vad det där stråket och tittat närmare på det. Sen är det ju så, om Susanne inte hade bestämt sig för att bli donator, så hade man inte heller upptäckt det här. Nej. Och det är det du har sagt, det är så viktigt att den har en sån dödlig utgång för att man upptäcker för sent. Ja, så är det. Tyvärr är det så att de flesta är ju spridda utanför lungan som man upptäcker. Alltså. Ja. Så att idag så är det väl kanske någonstans 20-25% som går att operera. Mm. Jag blir ju sen opererad. Ja, du blir opererad och även... Cellgifter preventivt. Alltså inte så att man hittade något, utan om det var celler som eventuellt påväxte till. Och det är ungefär 2 år sedan? Det är nu 2 år sedan, precis. Hur mår du idag? Jag mår absolut jättebra, men det gjorde jag ju även då. Ja. Jag mår ju verkligen jättebra. Det är det som är så absolut. Och jag är ju mycket mer drastig. Alltså, jag tycker ju att alla människor ska tjata sig till en lungröntgen som är över 50. Jag kan inte förstå varför, alltså mammografi, där kallas alla. Där kan man klämma på sina egna bröst, man kan inte klämma på sina egna lungor. 50% av de som får bröstcancer, de har hittat knöla själva. Mm. Medan när det gäller lungorna har man inte en chans. Mm. Och det är ju, jag fattar, det enda sättet att överleva är att det hittas tidigt. Hur kopplat är det här annars till rökning? För det är ju det man alltid hört. Om man inte röker, då kommer man i alla fall inte få lungcancer. Ja, tyvärr är det ju inte så. Utan när man tittar på statistiken så är ungefär idag 10% av alla som drabbas har aldrig rökt. Va? Och det är ganska stränga kriterier då. Alltså, det vill säga att man har aldrig varit stort sett i närheten av en cigarett. Och tittar man på folk i allmänhet så har de flesta ändå varit det. Så att... Men så är det. Och, vad tror du att det handlar om? Jag tror att det borde handla om något större andel som inte är så att säga rökrelaterad. Kanske 20-30% någonting sånt där. Men är det något i vår miljö som du tänker? Man tänker ju direkt avgaser, gifter, det vet man inte. Det kan det vara, men sen har det visat sig att många av de här... personer som drabbas av lungcancer och som aldrig har rökt har en speciell form av... Alltså deras lungcancer ser inte ut som andra den rökrelaterade lungcancern. Och det där är intressant, va? För att det kan man titta idag med en modern molekylärpatologisk analysmetod. Man kan titta på arvsmassan i tumörerna och se det. Så man skulle kunna se som en bröstcancer att det finns någon ärftlig...
belastning? Ovanligt med... Nej, det är inte det. Va? Utan man kan se att de här tumörerna som drabbar personer som aldrig har rökt är av en speciell typ. Va? Mm-hmm. Okay. Så att, och den liknar inte den vanliga, så att säga, rökrelaterade cancern. Och du berättade för mig att det är vanligt hos kvinnor i Japan och Kina. Ja, ja. Mm. Av någon anledning är det en stor sån grupp. Som man... Nu är det ju så att i Susannes fall så hade du rena turen att den upptäcktes så tidigt. Och du har blivit av med halva lungan. Jag har blivit av med nedre vänstra lunglobe. Det kan jag varmt rekommendera. Det går jättebra. Det går jätte... Nej, men det är... En halv fotbollsplan då. Ja. Mm. Nej, men kroppen är generös och det kan man kompensera. Så men för då är ju tidig upptäckt, då skulle man kunna minska drastiskt antalet dödsfall. Självklart. Så, för det är det handlar om egentligen, att upptäcka i tid. För då är den begränsad till inne i lungan och har inte hunnit ta sig ut därifrån. Problemet med tidig upptäckt är att det är ganska komplicerat. Ja. Man måste ju göra såna här högteknologiska undersökningsmetoder. Det är mycket lättare om man hade kunnat ta ett blodprov bara. Mm. Och så säger man du har och du har inte. Va? Och det där är någonting som nog kommer så småningom. Och utandning av den luften har man också tittat på. Det har diskuterats, ja. Och det finns väl kanske sådana projekt också. Men jag tror personligen tror jag mest att jag menar, kan du ta ett blodprov och sen se. För att man kan spåra tumörer i vanliga blodprov. Alltså. Nu kommer ju många människor som sitter och tittar här och jag själv känner ju så efter att ha följt min vän här, att man känner oro. Hur ska man göra, precis som Susanne säger, och tjata sig till en lungröntgen, tycker du, varje år om man är över en viss ålder? Ja, vi har sagt att har du en riskfaktor, om du till exempel är rökare eller om du har KOL och så vidare, va, då måste man göra en lungröntgen om man hostar längre än 6 veckor ungefär. Man... Det är de rekommendationer som finns. Men om man men har haft en förkylning som man går med och... Jag tycker att man ska vara väldigt lyhörd där faktiskt gentemot den som söker. Är det så att personen känner oro och vill bli röntgad till exempel, ska man absolut göra det. Det är min uppfattning. Du, alltså. Susanna, du har ju skrivit om det här i tidningen M och du har fått väldigt många som har hört av sig. Vad är din bild då utav, har många tjatat sig till det här och de som inte har gjort det, har det varit för sent? Ja, alltså det, ja, precis. Det är särskilt, jag har ju kontakt med olika, jag har kontakt med en kvinna som var elitsimmerska, 39 år. Och det tog ju lång tid för henne innan hon fick liksom rätt diagnos, för att ingen tror på det riktigt. Och sen är det en person som har svettat, en kvinna 59 har svettats mycket på nätterna. Och det tog ju lång tid innan man kom ihop. Men då var det en läkare som ändå... Ja, då var det någon som tänkte. Liksom, att man tänker. Jag tror att överhuvudtaget känns det som att ökad medvetenhet om lungcancer och också få upp forskningen. Det är ju väldigt underforskat. Alltså det... Ja, du brukar prata om fin och fulkanter. Ja. Det är bröstcancer i rosa bandet med galor och insamling. Och där är det så att 9 av 10 överlever. Och lungcancer är ju ful... Alltså, och det är inte jag som har hittat på det, utan det pratar man ju allmänt om att det är en liksom osexig kategori cancer och det är inte tillräckligt mycket, det finns pengar men det finns inte tillräckligt mycket forskare som söker. Är det lite av det här att skylla sig själv för man tror att det är en rökare som borde ha tänkt sig för? Det tror jag ligger väldigt mycket i det faktiskt. Men sen är det väl också svårare, har jag hört. Att det, alltså, bröstcancer är lätt att forska på för brösten sitter utanpå. Lungcancer är ganska svårt då. Ja, det är, det är jobbigt att hålla på där. Jo, det är någonting som vi så att säga, sliter med dagligdags, att få ett bra prov från tumören. Va? Just för att titta på så här nya faktorer och kunna ge en individuellt anpassad behandling. Och det där är någonting som är väldigt hett just nu och utvecklingen är väldigt snabb och väldigt stark. Alltså. Men så det är intressant. 2% tror jag det är av forskningsanslagen går till lungcancer. Ja, från cancerfonden 2 eller 3%. Mm. Och det är inte för att inte de vill, det är för att de får ingen som söker. För att det är för få som... Det är för få ansökningar. Och det är för få som överlever som går att forska på, eller vad ska man säga?
Det där kan inte jag. Forskare inte forska, men det är väl också någon slags kluster att det runt bröstcancer har blivit det ena ger det andra. Liksom. Men Susanne, vad kände du då? Lungcancer, hade du den? Du hade ju inte den kunskap du har idag, men vad var din första tanke när du hör lungcancer? Min första tanke var, alltså, bröstcancer är man preparerar för, underlivscancer. Alltså, och jag kommer inte från någon cancerfamilj, så att jag har liksom inte varit så cancerorienterad, men lungcancer, men du vet, jag satt lite så där i väntrummet, så det fisförnämt för mig själv liksom. Jag har inte hit. För att för mig är det ju bilden av någon sån här gubbe som har rökt Goloas utan filtret i ett liv, sitter och harklar och hostar och så. Men den bilden har jag helt reviderat nu, eftersom jag har fått kontakt med är ju, alla har lungcancer som inte är rökrelaterade. Sen är det ju hela det här runt omkring som man, nu pratar vi väldigt mycket om det fysiska, men sen är det själsliga, och jag vet att du har sagt att alldeles nyligen, tror jag var i somras, så gick du ur cancerland för att du fokuserade bara läste om allt och var oerhört rädd. Nej, men det är klart, alltså, för det första, lungcancer är en sjukdom som man kan inte gå ut på nätet, alltså det går ju inte. För att det är så hemskt. För att det är så hemskt och det är så enormt låg. Alltså, alla andra cancer, sådana här staplar, om du läser, så är det 5-årsperspektiv. Här är det en asterisk, så är det 2 år. Alltså, så att det är en väldigt hemsk sjukdom. Men jag vet att du träffade en psykolog som också är onkolog, cancerläkare. Ja. Som var väldigt viktig för dig då. Ja, men det var ju otroligt viktigt för mig att jag hittade henne och att jag fick komma till henne. Susanna Rosenqvist. Och hon kunde ju, alltså den kombinationen av att ha förståelse för psykologiskt hur man mår, samt att hon kunde med fakta styra. Så att bland annat... Du kommer klara det, sa hon. Ja, hon sa så här, jag tror inte du kommer dö av det här. Och då sa jag, kan få skriftligt på det. Men däremot hade jag alltså ett samtal med en läkare som jag inte alls kände. Och då frågade jag, men jag trodde så här, nu är jag opererad. Nu måste vi börja leta efter resten. Nu lägger vi in mig i en maskin här och så letar vi om det sitter någonting annat. Ja, men det gör vi inte. Varför gör ni inte det? Nej, det är ingen idé. Ingen idé. Vad menar du? Nej, men du vet, då har det spridit sig då. Det är ingen idé. Och då vacklade jag ut. Ja. Alltså, jag var askgrå i ansiktet. Ja. Hur ser man på den här? Det är en ganska svag patientgrupp som blir snabbt sjuk och dör snabbt. Hur ser man på det som Susanne berättar inom vården, tror du? Ja, det låter ju väldigt olyckligt, alltså. Det tycker jag också. Ja, och tvärtom, jag menar, det finns ju vetenskapligt stöd för att det så att säga lönar sig att göra den där kontrollen faktiskt. För att se till att man inte har spridit sig. Ja, framförallt så har det visat sig att man hittar en del annat också när man gör den där kontrollen. Alltså, så att det ska man nog göra. Nej, men jag går ju nu på kontroll varje halvår. Alltså, jag känner mig väldigt väl omhändertagen, men det var ju en svår resa när man förstår hur... Tror ni att det här kommer förändras? Nu sitter vi här och pratar om det här, och det här är ju ett levande bevis på att det lönar absolut, som en tidig upptäckt. Alltså det har ju funnits en väldigt cementerad defaitism. Alltså det lönar sig, det är precis som du säger. Alltså. Ingen idé. Nej, det är ingen idé. Va? Ja, men om vi nu upptäcker något sånt, vadå? Men det där håller på, tror jag, att förändra sig eftersom... Alltså grundforskning har ju tagit fram en hel del nya droger och alltså läkemedel, va? Mot den här sjukdomen som är vanlig och väldigt svår. Så att jag tror att situationen om något decennium kommer att se helt annorlunda ut. Alltså. Du är ju bra på att slåss, och du slog dig fram så att du fick väldigt tidigt komma in och bli opererad för att komma ett återbud. Om man inte är det, vad vi har fått reda på är att det är de längsta köerna också. Ja, det vet jag inte totalt sett. Alltså, för att... Jag hade en kompis som skulle opereras för prostatacancer. Det tror jag tog 5 månader. Va? Så att, jag vet inte om vi är värst, men det tar lång tid. Alldeles för lång tid. Men jag måste ju säga att jag blev erbjuden ett snabbspår. Och det var inget jag tjatade med till. Jag visste inte ens vad det var. De bara sa att vi har ett snabbspår. Och då var det alltså, samtal med läkare på måndag och så 2 undersökningar och sen samtal igen. Vilka får snabbspår?
Det vet jag inte, men det kanske är tidigare. Vi började med det där 2009 faktiskt, för att vi kände att vi måste göra någonting åt de här långa väntetiderna. Ja. Det var jag och docent Gunnar Hilledal på Karolinska. Och för att det är så bråttom. Ja, då la vi upp ett schematiserat utredningsspår på det här sättet. Va? Så att det är liksom, vi tittar på remissen och sen kommer på nybesök, det var det du gjorde. Vi gjorde lungröntgen och lite annat och undersökning, och sen gör vi PET som då var nytt. Va? Det är en PET-kamera som är en väldigt bra metod för att upptäcka saker i kroppen, kan man säga. I alla fall som är tumörrelaterat. Mm. Och sen gjorde vi en bronkoskopi och efter det så var det klart. Nu är alltså verkligheten inte så riktigt bra, va, som vi kanske trodde. Men vi har i alla fall lyckats i 2/3 att, så att säga, göra klar utredning på det sättet. Men, då går det fort alltså. Båda eras budskap är att man ska, när man har en kropp som säger ifrån, så ska man ju direkt kräva en röntgen. Och om man inte har det, så tycker du att man ska göra det ändå? Jag tycker absolut. Jag förstår inte varför inte. Det går ju på mammografi. Jag går på mammografi som en årligen står i vakt. Jag känner inte en knöl. Mm. Varför inte? Alltså, det här är mycket farligare. Det här väcker mycket debatt, tror jag, och frågor. Och det är väl jättebra att vi har väckt frågan här också. Det tycker jag absolut. Tack för att ni båda kom hit. Och det är så skönt att du sitter här. Ja. På det här.